David Langgaard. Nummer 3, Isak Simonsen. Nummer 4, Jonas Klint Rasmussen. Nummer 5, Ahmed Mujaric. Nummer 6, Salvador Kalström. Nummer 6, Sune Olsen. Nummer 8, Johannes Bjørstadud. Nummer 9, Paul Klesker. Nummer 10, Jalgrøn Etter. Og nummer 19, Jakob B. Andreasen. Ekaløyga Tjøy, Jakob Danielsen, Tøver Justesen, Beinar Johansen, Nils Paul Danielsen og Hegen Klakstøy. Dagsens dømmer Peter Reiners, hjelperdømmer Jan Høygaard og Jan Alujørenda, og flere dømmer Kari J. Høndalen. Grattis til dømmer. Så bare en liten løtta til dommeren Peter Reiners for Bruksla Disten i gang til mittelen K og B60, det gjør de han nå. B60 var nere i byrja Disten, og her har nekker nødja leikere inne i det, imot til sista Dist, men andre er Bjartne Pedersen kom inn i medverjene for Hørt Askam. Spiller sammen med Andreas Eriksen. Inkast til Kari, etter til Jonas Flint Rasmussen. Spiller så til Hin Miverian, Ahmed Mudragic. Lengar ballen ned mot Paul Kletskær. Paul foran atter, Serviceman Gera Fryspark, men det er ikke dømt. Roald Jakobsen misser ballen, Kari Natranon. Då är alltså finna Isak Simonsen ut i vänster med förtäv och inkast till B36. Höknäströj att du har högra batchnon. Genom mot Benjamin Heinesen, Kajan vinner först. Så det är Magnus Elsson. Kajan vinner och färdas fast där. Och en batter in i mot Paul Kletskär, men han får och längt och ändar in i B60 målvärden som det är tryck för Askam. Det är sådana som B60 och allt att här brukar han och i stejpa kappenskene. Tore Thomsen alltså bunchen på B60 i det. Frispark just mot David Langgaard, Tjøy. Där vill Ahmed Mudragic för att ta det. Kai flyter nek fakt nian og B60 i holdene. På Kletskær for den første, men så er det Benjamin Heinesen, sparskeren borster, Sonny Olsen i hverandre. Jonas Tornes. Og at det vinner Kajeren. Her har vi klar attakklingen ned fra Brian, Heimalie. Vinner nekvar nærdester. Det er Lichebaren Jonas Flint Rasmussen, til Jakob Andreasen, atter til Ahmed Mudragic, til Jonas Flint. Og så en lenge alvring nian mot Paul Kletskær, som baltren fyrast. Nib 60 til Brattseien, og lukka vi at det er David, som hakker bakker til Kai, som sagt inn der for kvætranen, men innkast til Kai, og Isak tek der kjøtt. Johannes Bjørstadløy, for kjører fætas på balten, Roald Jakobsen her. Og at det er Kajan nå, her har vi øyelig rasker at vinner seg i baltene fra början. Så Sislovic. Jalker Melter, kan fara stå nå. CT4. Det er Bjørstadløy 18-4. Han får balten her. Jakob Andreasen vinner han. Og her som bølter en fyrir det, og det var målsparsk til B36. Så graskar han til Roald Jakobsen, og misser bølten! Johannes Bjørstad, vi er god mållegger i Robinson Olsen, og skårer! 1-0 til KOI! Sonny Olsen lägger KOI 8. Etter at B36 løser bolten borster og i oppspillen. Roald Jakobsen misser bolten.
Vända vi att han kommer in till Sona Olsen och lägger kvar i 8-1-0. Nu då spalt i kött 4 minuter. 8-0 till KI. Målskoraren är nummer 6. Sona Roald Jakobsen missar bollen i uppspelen. Johannes Bjärstaløy färran från honom och finner en pura frian Sona Olsen och han skorar kvar för av en sluga mållägga. 1-0 KI, bara 4 minuter farner. Så högt näströjn igen mot Ekvan Kjell, men det som bollen ändrar till KI, Sona Olsen. Atter til Ahmet Mujdragic, til Jonas Flint Rasmussen. Og her sier så stadionspikeren her at Maler kom i Gøt, og Vikingur gjør 8-1-0 imot i Happe. Tålig oppspill fra KI, på 60-årene kommer ikke lengt nyan, men det har vi rett og slett til 4-17, så som støvende nå. Dreima byrjan tja heimalinon, baltren der etter tja Tryggva Askam og i B60 malen. Lengt ut sparskesa fyr. Og at da skal Christian Johansen hava, og det hever han næstene. Jonas Flint. Jakob Andreasen, defensive mivatlaren tja KI, atter til Lysjebaran, Jonas Flint Rasmussen, til Ahmet Mujdragic. Og at det en lengre balt ned mot Paul Kletsker, bruker han ofta som en spelstasjon. Sonny Olsen til Jakob Andreasen, godt spill fra KI. Det Isak. Jalker Melter. Og godt innlegg fra Jalker Melter, Latterstong! Og til Lyka vi finner Paul Kletsker, et super innlegg her fra Jalker Melter. Höknjäströj. Godt spel her fra B60 då. Goda kombinationer. Ekvan Kjell, vi spalt inn i brottslagen. Ahmet Mujdragic for fedre bulten, spiller atter til Malverjan Christian Johansen, og han sparskar han ut til av, halvt det, jo, innkast til B60 då. Sislovic til Benjamin Heinesen, atter til Sislovic, Roald Jakobsen. Prøver skott, og han fer en halv meter opp om Tvarstøynsna. Første runden, Chape 6-3 i snøy dysten. Støvan 1-0 til KI, Sonny Olsen, leik KI 8, tar bare 4 minutter var farner. Så för målsparster från Christian Johansson att komma. Kommer väl nian av B60-hållna, så då tar de klar halta spalten inne. Det gör det inte. Inkast till B63, Jonas Tornes. Tvär den igen till Jekva Kjellnolse. Kajarna får han. Ja, och någon, och så är näka av plats här. Finner det Potletskar, det gör jag där. Potletskar i bulten. Och lukar han färra kurs på sjuras när, men jag alltid att ända vid en målsparster till B63 och det gör det nästan. Masparster nian av KI-hållene, hvor vinner han, Jekva Kjellnolse vinner han første, og så for B60-spilleren om Kott, så han også ekstra litt ut, men jeg halte at han all right, en av sånne unge spilleren om B60-linjen, Peter Petersen. Santa Sislovic og Roald Jakobsen, og Roald Jakobsen kan väl finna på att ta ett skott så om det är öliga längt utifrån och så fälls det upp ett laver detta till ett inlägg ladda kan söka. Och han ska träna göra det gott att han för jag ser det som det är för i KI ett mål av 4 minuter var farner. Det kommer från någon som väl in i brottstegen och Ahmet Mujdragic skalla bollen till och där blir hotna spars till på 36. Och det blir resten i Roald Jakobsen och vi ska ta hotna sparsen. På 60 det är Sheimans in i KI brottstegen. KI teach atli att det välja. Det kommer väl en fyra. Vad vi ska lära ut från Jalker Melter för sparska borster. Benjamin Petersen honom.
Andreas Eriksen. Och spelar nu till en Kajer. Kajer kan sätta en kontra igång nu så få sett fyra. Sexli inte helt kommer på platsen så ska Hjalkrim helst komma med en Elbring kött. Så halt ju nästan till oss ett och tar det nu. Men Kajer är varvad bollen. Jonas Flint Rasmussen här. Till Isak Simonsen. Jakob Andreasen. Och så en goal länk Elbring. Da Lucha Miver in chapter 60 vi skallabolten Buster spelar för Hurt Askam och idé nummer 16 Bjarne Pedersen. Färbolten ner. Andreas Benjamin Heinsen efter till Andreas Eriksen. Så Jonas Tornes. Och Kajarne vinner. Kommer sätta en omställning igång där. De 6 det var nu få natter Hacknästroy och till Bjartna. Och väl vunnit av Son Olsen i första omgången men så var det dömt frispark till B36. Peter Einar Seldan kommer och harst i tacklingsna mot Roald Jakobsen. Sonny Olsen som tids det blev bara bättre och bättre som han är kapitchen gånger. Och så var det gott kort till pass till Lukas Sislovic och till Sonny Olsen här det var corner och ett skump och till om det kan gå med Peter Einar. Så han utgör bunch den Chicago, så vi Kai Venjaran, Mitchell Thomasen. Det är alltid inte det snackar passe. Så Roald Jakobsen ut i vänster. Och inte går kvaliteter och sen inlägg någon från nummer 4 Pedersen på 60 där får han så efter Bjarne Pedersen är ner till Roald Jakobsen efter till Bjarne. Det är Jonas Tornes. Och bollen ändrar efter till Christian Johansson. Det spalt i 11,5 minutt står det 1-0 til KI Malchit til KI var Sonny Olsen og målet kom ta i 4 minutter var farner Roald Jakobsen spalt seg av bollen og i oppspillen etter et malspark Johan Bjærsdal fikk han fra honom og spalte Sonny Olsen pura for igjen og det var natt av honom å sette bollen i malet. Her og satt Johannes Bjærsdal finner Hjalkrebelter ut i venstre. Det er resten i Isak Visser. Røyner kommer til et innlegg, men her er Benjamin Heinsen 4. Kjem som han har backlinna, og færrest innlegget. Og Balter vi skal ha borste første atlev, og så på 60 år er Rota Handan borste. Sislovic færre ned, Firm Kalt, og færre fri sparsk. Og han vil littjande. Hacknäs i bollen ner. Andreas Eriksen. Bjarne Pedersen och det vänster till Jonas Tornes. Kajer nästan välskipare. Viktigt att finna några mivallare i lötningen utelinon. Prövar att lägga bollen igen mot Roald. Här är Jonas Flint Rasmussen vinner han och guppar alltså 9 natter på 60-talet. Det kommer inte så långt. Benjamin Heinsen. Och sen är det alltid att högna Estroy. Jag har bara haft han ena verkliga målmöjligheten dessen här till. Och det var resten ta i målet till KIK som Sonny Olsen skjøt.
Framvis Nektillarui og han på 6-12 og at han kunne slippe Gjera i Atlanta. K.O. gir 8-1-0. Så Roald Jakobsen vinner at være inn i midtelen, men vel kommer i midtelen av Ahmed Mudragic, finner malverden Jassa Christian Johansen, så min god detalje her fra Jalkrim Hjelter, 60 vinner ballen natter. Og til Kvajen, her er Kjolter å vinne ballen natter, Johannes Bjørsdal og sted nå. Røyner å finne på Letsker, men Bjartne Pedersen kommer i midtelen. Til Høgna Estrøy. Og atter til Andreas Eriksen. Trygve Askam sparskar han igjen av K i holdene. Han ikke vinner den første, men han teker Jonas Klint Rasmussen, og så får han det av, og det blir innkast til B6-30. Og så er det også kjent her som vi ikke har sett. Dommeren fer og teker Korsted opp, og han gjør Reia Korsted til Ahmed Mudragic. Jeg synes ikke hva det hent her. Det var ærlig vikking her hver en nærtester og Jan. Jeg tror ikke at det er avrekkelig hent, og han i øynene inn av dommeren, og han må ha halvt av noen. Han vil ha et år av Peter Reiners. Linjevergen kommer reist inn av Vattlen. Jeg vet ikke hva det hent. Han må ærlig vikking. Jeg har også ikke sett hva han skal ha gjort. Og det Jack rettelig langt, eisen spiller Jack jo vi er i åttan at det ble jo ikke bruksla for som er hent, så det kan være at dommeren selv ikke vil sette, men man så finner bøyene fra linjeverja, eller fjore dommere, eller hver det skal være. Selv vet ikke hva hent, men vi er nærmest til Janne, men det er ikke selv at det er hent her. Så K.O. altså nu vi Tutsjo spiller hun i måte Taimon 11 kjape 6-3, men det K.O. som er 8-1-0 vi maler fra Sunna Olsen som kom til 4 minutter var ferdig med dette. Brøyter sjølvande oppa fortsettene her til heimalinen. Jeg halt med da så at Taravatic Sunna Olsen atter og i miverne for Ahmed Mudragic. K.O. er nesvære kontant atter, det er gode takling. 6 var det eisen under takling. Og avskårende frætører, og jeg kan love deg for at her er intensiteter vi Djupemøyre på Tletskriver litt kjent i løtene. Og jeg kan love deg for at vi har finnet en veldig fotballstist her, og her er til bedre eisende nekv etter av noen 75 minutter. Men det vil avverst av 17 hva det er, og dommeren dømte 4 ta og han valgte ikke Ahmed Mudragic Reia Korsted, og hva skal vi få år i at han har distant til hvis det er etna som at jeg har sjående komme og 3-2-sendingsene og i annan kveld. Høgni Estrøy til Roald Jakobsen. Lenga bøtten igjen mot Jekva Kjellalsen. Nei, det er vankeren Chadamon Petter som lukka vi har fatter her som bøtten Petter Pedersen, men han får ut, og det var målsparsk til K.O. Ja, det er altså Sonny Olsen som nu spiller i Miverne sammen med Jonas Klint Rasmussen. Så annars lydes det at K.O. hever hina spillerne og så mot plassen. Jalker Melter. Sonny Olsen. Lyttebalten himma lagt opp. Her stender bare Andreas Eriksen. Teker han nyer. Atter til Trygve Askam. Til Høgna Estrøy. Bedre plass kjapp i 60 var nå. Der er 11 mot Tutsjo. Sislovic. Til Andreas Eriksen. Men hin Mivergen Bjartne Pedersen. Sislovic i gående plass her. Til Høgna Estrøy. Det er Jester Dam. Ekva Kjell, atter til Jest. Roald Jakobsen. Og så er Jonas Tornes kommet ned av vis, men det er vinstra batje, ikke med innlegget fra honom. Og Høgni Estrøy sitter høyt, ja, men at det blir neiva, han vandrer mye, og så halte jeg at det er frysparsk til K.O. Nei, Rengstøva. Rengstøva mot halte av Jekva Kjell Nolsen.
Christian Johansson sender en lengre bolt nian og B60 til holdene. Paul Kletsker vi høtten hon. David Langert til KOI og Jonas Tornes sparsker bolten til innkast til KOI. Og det ser ut som det er at velge til lenka innkastet, det er ferdig nok eisen i Avera. Inn i B60 på stein, Paul Kletsker, om man får hatt i an, man kommer ut fra etter. For det så kommer et innlegg, ja, det gjør det, og vi blokkerer, og det blir hattene til KOI, vel arbeid her av Sørmonte Kalsø. Så vinner KOI et hattnesparsk. Nå der er Tutsjo imot i Etlovo. Det er akkurat hendt å si at Akving Blod Dragic ble utvistet og akkurat styrer var ferdig til 5 minutter siden. Så KOI altså Tutsjo imot Etlovo, men tar jo 8-1-0. Vi maler fra Sunne Olsen i 4 minutter. Og her var mållegget øker her, Johannes Bjersaløy. Ikke på hattnesparket, der kommer vel inn 4. Og da får spillet vekk fra det ballen, nei, til lykker vi. En god mållegget til KOI, godt hattnespark fra Johannes Bjersaløy, og lykker vi at KOI øker om Leislen her. KOI hever ikke fra store og sterskere spillere, og det er kanskje nå der er touch mot Etlovo just her, og tar en mållegget for å være, lenk innkøst, deipaltar og så videre, og her kommer ett at Vel, jeg hesa fer til David, og han kommer til innlegg, og Harsten 4, og hesa fer helter Tryggvi Askam Boltenon. Som der spiller for Tor Thomsen, som er av Bunchenon. Andreas Eriksen, Høgne Estrøy, Gestam. Høgne Estrøy går om plass ut i høyre søye. Benjamin Heinsen. 5 kalt, men fer ikke frispark. Peter Pedersen. På 60 var nå balten nå en løte. Det var godt plass. Kylie, alt som det Atria Eknar i halva. Høgne til Roald Jakobsen, til Benjamin Heinsen, atter til Høgne Estrøy. Andreas Eriksen til Bjartman Pedersen. Sislovic. Jonas Tornes. Roald Jakobsen er rampelig godt plass her av Myvatland. Og de har til Høgne Estrøy, til Jekvan Kjell Nolsø, til Høgne Estrøy, og atter til Andreas Eriksen. Men det er Trillarøy, utan at det blir særlig vanda mye. Kylie stender skipa som det skal. Jonas Tornes. Og så spiller det seg av i balten. Og KOI kan fære i kontra. Johannes Bjersaløy. Ikke ordentlig kommer noen ekver blaier ned av hjelpen enn, men han kan ikke sjølver. Og han får på et 2 spillere. Kommer inn med Brottstein. Og hva kan Johannes Bjersaløy få på skjorda? Skårer til 2-0! Johannes Bjersaløy. Fantastisk einmannsavryk. Han får ensam atler fra mitt 5 spilleren inn i Brottstein. Og legger KOI og 8-2-0. Vi toucher mannen i måte i Etlovo. Fantastisk avryk fra Johannes Bjersaløy. Jeg holder på 6 til å være bolten, og det er 2 minutter. Trilla og rundt. Just som ut i første ball til KOI, spiller der seg av igjen. Så sier jeg kanskje var der og feier til affæra og i kontra. Nei, det var det ikke. Det der var Johannes Bjersaløy. Og han ordner alt sjølver og legger KOI 8-2-0. Og sikkert drama vi det her. KOI vi toucher mannen imot i Etlovo, men tar jo 8-2-0. Og vi tar bare spalt i 23 minutter. Og så hører vi nå at Maler atterkommer og i Gøto, nå er Vujtjinger 8-2-0 imot i Hapen. Høgne Estrøy til Andreas Eriksen. Gesterdam. Og Asias mer alltid på 60 spalt vi ett vi måtte touche og i kjøtt touche minutter, men det man ikke sa til.
Trillaroi efter jag äknar i halv och ganska 20 meter in i Kajhallen till som det blev till. Vi där inte så ena explosion från Sislovic vid Sjic kanten där bjau och så vidare. Och till show att jag står att Kyle i nu vi touch man. Det var väl det var chipa. Och arbetar väl, det ser jag att det. Och Rich sätter att han inte och lägger väl en omkörd av kvitton spelare om så får det sparska borster och bollen ändrar att det är Bjartna Pedersen. Jonas Hornes. Peter Pedersen. Åter till Jonas. Det är Andreas Eriksen som kommer nian av Kai Holna och Kvistad. Kai hever allt fallt till atre. Det var Kjell Olse. Missar bollen. Och frispark till Sona Olsen. Och havast B60 det var kvar bollen och sista touchminuten där så alltid att det är ett topp tentra hemali som vinner närdestnar som är välskipa och B60 det inte skapt en möjlighet vi Etvo i måte toucher himen så vi kan i ökt omlastna till 2-0 i Malen och solo average från Johannes Bjärstaløy som får från Eknar i halvo Astea från vi 2 mån på 60 spelaren och ökt till 2-0 till Kari. Första målet skett Suni Olsen tar och går 4 mot vår farne. Vi har spalt nu i 26 och en halv minut. Och K.O. är efter här. Där röjner sig långt och inkastna och det kunde nästan bli Vanda Mitchell, Paul Kletskär. Färna vad göra och det lyckas vi att är spyrst akkurs på sjur. Och nästa till Jekvan Kjell Nolse. Fullkomliga tandlöst på 60 här till. Det har inte skapat en möjlighet här till i Desnon. Det har haft ett längdskott ur en 30 meter från Roald Jakobsen som får en meter på målet och det är det. Så Jekvan Kjell Nolse kommer in i brottsagen. Hever Sona Olsen ett side. Det var hotna till B36. Roald Jakobsen vid hotnarsparsen. Det kommer väl in. Karjan får skallan upp från Benjamin Heinsen ut i vänster till Lukas Sislovic. En mot en, där kan det blå Vanda Mitchell. Och finner vi lägger till Jester Dam som skjuter och han får en Karjan och där vill hotnarspars till B36. Men nu har spalt i 28 minuter så kan man säga att Malvergen Chaka och Christian Johansson han har varit mest som arbetslös. Han har inte haft näkra björkingen. Det har varit Roald Jakobsen vi ska täcka det. Och det är Attar Stank och här är Andreas Eriksen. Jag har spalt den inne. Nej, det är inte Malspars till Kai. Maspark til K.O. som er 8-2-0. Nu har spalt i 8-20 og en halv minut. Suni Olsen legger K.O. i 8 tar 4 minutter var farner. Og for ikke sånn nekk minutter siden var det Johannes Bjärstaløy som økte til 2-0. Men det som hendte middelmålene var at K.O. fikk et rekord at med Dragic ble utvister. Så spilles vi touch imot i 1-2, men ser ikke ut til bila, ikke her til. David. Finner Potletsker, men han må være rengstater, og det er han leisende. Jekvan Kjell Nolse. Og vel varst av Karl Linnon, innkast til B60. Hakni Estrøy til Roald Jakobsen.
Rovalder. Og vi har finnet Peter Petersen i 8 stång. Her Sörmunder skal han fra. Her kommer Jonas Tornes. Litt rann inn at i brottsteien. Her Høv og KI-spillerne. Her skal han fra. Det så fruspark til Pott Letsker. Christian Johansson för att ta det. Kyle Leaf lite spelaren igen på 60 hållen att det flest gör för. Så får det komma. Nyan mot Potletsker. Han glöjer dessa för så tar vi Andreas Eriksen som färdan första. Kajan får att han nästa så på 60 då. Och nästa sända Peter Petersen nästa ut i vänster. Han sätter fer då. Och är fer fram i en men go tackling från Jonas Flint Rasmussen. Vinner han av bollen. Och över K och i varje spel levererar till OK här till den första halva timmen med det spalt. Sislovic. Till Gestam. Ut i högra till Hökna Estroy. Roald Jakobsen. Det Peter Petersen. Jonas Tornes. Fäll in i brossen Peter Petersen och lycka vi snäja sig. Fram vid Kaiver spelar någon men Jonas Bjärsdal i Fairfot nu över till out över inkast till B60 då. Det var ett längt inkast Jonas Tornes. Roald Jakobsen har plats här kan lägga bollen in. Nej vill spela åter till Jonas Tornes så ska ett vänsterpassen komma från honom. Åter Roald. Väl spalt och Benjamin Heinsen skjuter och första bjärgingen och det från Christian Johansson och här så ska han show on the attack på han. Sexton för bollen åter. Roald Jakobsen ut och i vänster till Sislovic som har några platser för nästan först för i dessen i Alpstöva. Sislovic och på brossar matchen skjuter och åter då Christian Johansson som helt rum väl. Johan Bjärsdal till Pott Letsker och till David Langård. Vi är framme i en väl spalt. Och lycka vi att finner Pott Letsker åter. Jag håller Pott Fairfax bollen. Lägger han helt färra och inkast till KI. Och här har vi så säga flyer för så variant andra timern att här välja att kasta han in i brottseien. Där är ju en touchmans mot 11. Och här var en goa Laszlo och 2-0. 33 minuter spalt nu. Frinkas det komma. Sörmunder Karlsson vid bollen. Kastar han in i brottseien. Och kan ända vi Peter Petersen för han ut från till Sislovic. Och där kicksar på B60 var någon Kajan vinner den damen. Nu går bollen ut till Jalkrum Elter. Isak Simonsen om man mot backlinje och kan så. Det alltid blir ett målspark till B60 då. Kajan vinner bollen åter. Konserta kastar igång drar in sönder på Letsker men här är Tryggvi Askam på 16 målvärden. Hökni Estroy. 11 minuter efter är förra halvlek 2-0 till KI som alltså spelar vi touch mot 11. Ahmed Mudrakic utvister. Tar Ekostir affären. Beinleis rätt kort och man vill kan så är just kan det bli ju Andreas Eriksen. Till Roald, vi är till Benjamin Heinsen som har backline här i Jalkrum Elter som arbetar väl defensivt i det och det gör han åter här. Johan Hookbor. Står spej fram efter och åter.
Och som sagt, har vi inte sett service till att B6 klarar att gagna till att det är 11 mot touch. Här var bollen självande Meira, men spelar sig inte till målläggare. Har vi inte haft en upplagt av målläggare. Det har varit några vikskott här till på KM som en för målvärre inte bara och i F-delten Skalbjerka till övertätare kommer vi här till. Så Benjamin Heinsen till Ekva Kjellås skjuter. Halt jag räkar av ett KM-bein av en och det har hotna spars till B36. Så Roald Jakobsen. Attacka hotna sparsen. Därför att komma en fyra. Och kommer mot åttare stång. Nej, mitt fyra. Vinteren stäcker honom. Christian Johansson för boxan ut. Och så sparskar Hjalkrum efter och han väck. Kom en näka Meira av vinter nu. En tar i distrin börja igen. Bjartne Pedersen till Andreas Eriksen. Det är flera meter än om man vill, men spelar alltså till högt. Det är stöda kicksar. Hjalkrum efter kommer i mitten. Och spelar Potlätskar! Och Potlätskar i Roma blir stora fröjer! Han fyrer fram i Tykva! Vi har backled i skjuter! Och han fyrer Sojenöte! Han fyrer Sojenöte! Och här kom till K.O. i Laxiata 3-0 vid Tutschemannen. Och här det är Sövan, men då dysten här till B36 vi är av bolten och vi är 11 mot Tutsch. Där skapar inte, men då K.O. för kontra så är det Vandamikler. Roald Jakobsen. Till Peter Pedersen. Till Gestam. Sislovic. Där är Jonas Hornes vid inläggsnån. Och här är högt i Estroy. Och ja, så inläggsen lite ganska isolerat. Men så är det innatter. Jo, Jonas Flint Rasmussen vinner han gott värre spel för honom. Potlätskar kommer helt om han har hjälpt till. Och det har varit en frispark till KI. Christian Johansson för att sända masmarsken igen på 60-talet. Det gör han nu. Andreas Eriksen vinner han ner. Atter till Sunne Olsen. Lätter han igen att på 60-talet. Högt. Och inte täckt den första. Så kommer Potlätskar här. Vi har haft en öliga vilja här i 4,5. Renner efter Ötlund. Hoppar efter Ötlund. Andreas Eriksen färran. Till Tryckvaskan. Och på 60 kan färra hinvägen. Jesterdam. Lagna Estroy. Och nok så lätt alltid jag har i löten. Jag väljer att Santolja Stittler kvite spelarna. Ringt dem att få gångt och kanske sälja Roald Jakobsen och Luka Sislovic. Framme igen, Ekva Kjellås hade så alls inte funnit. Jag hade haft bollen kanske tvärfär när det här så inte kom på själv. Andreas Eriksen nu. In till Ekva Kjell, till Högna Estroy, ut till Benjamin Heinesen. Sen vi en inlägg till Sislovic. Röjda kommer chatten, för fram igen och skjuter och räcker och en kajera och där blir hotna spars till B36. Efterlyste ganska hästning att uteliga röjner att få gång till Sislovic. Det gör det så här, det blev vant mycket på den vägen. Jag alltid han vill vara vid att bollen ska vara komma i händerna och en kaj-likare, men det har alltid inte så läs ut. Händerna till B36. Roald Jakobsen har tagit det. 6 mot rätter är förra halvlek kaj 8-2-0. Spelar vi touch mot 11. Det kommer därifrån Roald. Det kommer väl en 4. Donkra center att fram. Sislovic är här. Och här är Eisen Sonny Olsen. Sörmod och Karlsson sparskar han där. Inkast till B36. Jonas Harnes till Sislovic. Atter till Jonas.
Littrans inn i brottstagen. Og her fer Benjamin Heinesen hatt jo, men klarer ikke at styre han mot malen. Hun står faktisk rettelig frier. Så 5 minutter etter fyrre halvlek. Andreas Eriksen till Hökna Estrøy. Till Atter Hökna, Fredrik Marskjell Nolsen. Roalder. Kai Verian en välskipa. Jonas Lind Rasmussen att göra hon ekve av här, men fär så fix spatser på sjur i välspel. Jonas Bjärstaløy, Roald Jakobsen kör en tackling, Jalkrum Elter. Vi är för fram i Roalden. Och för fram i Benjamin Heinesen och Persson Kopp, och det var guldkort till Benjamin Heinesen. Jalkrum Elter som spalt en ser god halvlek här ute av vänster sida. Här är arbetet näck. Ives då om vi suchan och highlight halv 5 minuter. Så ja, en early arbetsinsats här till Götland för, men så som man arbetar så ser Ives då om vi suchan i halv 5 minuter tror ja, han är färdig näck på 32. Jonas Bjärstaløy är någon länk om frisparken. Jester Dam skal lade den första. Så får Kajan innan tror i brottstagen. Jester för henne fra där. Inkast till Kajan. 30 minuter efter av vanliga lagtøyne. Att det domaren kanske lägger 1-2-3. Näkre stetcher har varit. Med landet här. Reja kors till Kajan. Akmin Budragic. Utvister tar jag korstera affären. David Langgaard av Baltnon. Och det är som kalls vi en god inlägg. Och Andreas Eriksen sparkar det och Hotman sparkar till Kai. Så för Hotman sparkar jag komma. Nu kommer väl in, Attar Stonk. Här på flaskar, han skallar han och Tryckva Askam. Det är bara till att vända Miklar att det är KI Smerjalbe här i förra halvlek och Götland för dem. Och det är alltså vi toucho emot Jätlo. Sislovic. Till Jonas Tornes. Vi är till Peter Petersen, Firm Kottl och inkast till P632. Så 2 minuter efter av vanlig lagtøyne. Benjamin Heinesen er balten der. Og spiller til Onkan, til en Kai-spillere, og tar sparskan så bortsetter. Ruti er Jonas Tornes. Og så Peter Pedersen regner kommer jetten til venstre, om balten og lengt, og det var inkast til Kai. Sørmund og Karlsson tenker det. En fralig glasslag av heimalinjen at ta til halvleg om det klarer at halde etter. Inkast til 60. Sislovic til Roald Jakobsen til Andreas Eriksen. Her er det Høkna Estrøy. Finner Roald vi er noen ikke så hepp noen innlegger. Jeg er ikke veldig av han sier at det var her til. For er faktisk det første målet til KI. Fikk balten utenfor brottstagen og helt og langt på han. Skulle bare ganske til han atle malveren på denne veien. Jonas Bjärstaløy fikk han av noen og spalte Sunne Olsen pura frian, og så var det 1-0 til KI.
12 minutter etter av vanlige lektunen. Og målsparser fra Christian Johansen etnast ikke vel, for det er innkast 60. Sislovic til Høgne Estrøy. Gult kors til Jakob Andreasen, som er senere i tacklingsene mot Luka Sislovic. Og på 60 flytter Neckfalk fram, men det er ganske eisende her Siste målet til 4-holdet. Dommerne har bare lagt 1 minutt av 3, så vi snakker nok om sekunder og gjør det etter. Ja, 4-holdet. Roald Jakobsen for å ta det. Og Jakva Kjennholz over han, og han får stampt han av bølten, og han får det av. Benjamin Heinesen. Til Høgne Estrøy, og Fett. Innlegg, nei, for ikke på Sjurasen, Kajan får han borster. Og så lykker vi at Potletsker kan slippe sted her, men Andreas Eriksen får høtt i han. Sislovic i bølten, atter til Andreas Eriksen. På en over affæren, kanskje en i 20 sekunder etter. Peter Petersen over han. Dette blir det siste vi sitter, og i 4-holdet. Sislovic. Taklaver av Jalkrim etter, som vi nevnte i Jan, spalt en fram ur 4-holdet. Lagt øyelig nekva orske og i bæge fram og atter. Kajan Lotta Borster. Og så bruksla i dommeren. Stantande lekva brester for heimalinen Kaoi, og det er så ditchelige oppeborre. Per han spalt en halvan tøyma vid Tutsjo og imot 11 måneden. Tar jo 8-2-0, tar økta til 2-0. Etter at det finnes jo til Reia Korset, et fantastisk einmannsavrik fra Johannes Bjærsjaløy. Og i runda vi karar vidt av støvan 1-0 til NSOI mot Jeppstreime, og i Gøti er støvan 2-0 til Vutsing, og så 2-0 til KOI. Vi var etter, vi settene holder ikke om et korster. Så for distren at byrja etter om en av løto, annars frattar vi at her kommer 2 mål, og de endan er settene holder ikke i Gøti. Og her i støvan nå 2-2, Vutsing er annars 8-2-0. Og det siste er fraktet i Ronavik, så vi er NSOI og 8-1-0 mot Jeppstreime. Her er 2-0 til KOI. Sonny Olsen og Johannes Bjærsjaløy har skått malene. Og om det er akkurat hendra skal man si at KOI har spalt 11 før en halvtid, det var en halvan tøyma. Vi toucher mot 11. Ahmed Budragic utvister. For å få, for Landfaka Rekkors, akkurat det var færre. Og som jeg har skilt, som jeg har snakket i Holleisen, så har han spurt etter en B60-tvara, og tog ble han utvister. Det var herfra ringt av Sucha hva det annars hva det skulle være. Halti ikke at nekrar brøytingar i gjørtar av Tambavan Linon. KOI skal börja desten. Johannes Bjærsjaløy og Paul Kletsker standa ikke balten. Peter Reiner stommare er bruksla desten i gang. Sonny Olsen som er ferdig natter i mivverina, sender en lenka balt om han er i høyre søya. Bjartne Pedersen skaller han ut fra, hotmannsbars til KOI. Surmund Karlsø for å dekke den.
Lengt ner mot Potletsker, men det är Jonas Tornes i skallaren. Sörmund är färran atter. Sislovic färran ner. Till Roald Jakobsen. Atter till Sislovic. Med några platser till vänster. Han är mot Jonas Flint Rasmussen. Kommer lägga kajer hjälp på honom. Röjna finna Ekman Kjellnolse, men till ett måste all och saligt lägga down quit. Jag finna framme igen. Det är helt känns över. Lite så är det vänster till Sislovic. Skjuter och han får näka vi så in i målen. Christian Johansson vid målsparsen. Potletsker, man får ut. Inkast på 62. Jonas Tornes till Beatna Petersen. Andreas. Till Högna Estroy. Nu vänster så i åter till Jonas, till Bjartna. Det är Benjamin Heinesen. Kajan är fast sparska borster. Högna Estroy till Roald. Och han finner Ronkam. David Langkort i mittlen. Jakob Andreasen helt väl på han. Finns så i Jalkrö mot i vänster. Inkast. Och att det gått väldigt spel för Kai och Isak Simonsen nästa för. Och Kai är rätt inkastet. Frispark till B62, Sislovic. Shottage över till Jonas Tornes. Peter Pedersen. Han kommer till skott. Vill spela till Sislovic. Han är faktiskt ute i högre. Här är Benjamin Heinesen. Lite hans underbrottstein, men ja. Jag vet inte om man atlerar han till Högna eller kväll. Jag tror för en udda och det var målspark till Kai. Kämpa från Christian Johansson. Potletsker snittar han och gör det. Andreas Eriksen igen till Roald Jakobsen. Ut i högre. Nej, han får hellre pannan och löta. Så han lägger bollen igen mot Ekman Kjell. Men där kommer Jonas Flint Rasmussen. Det går styrke, vinner bollen av honom. Jakob Andreasen ut till vänster sida. Finner Jakob Melter till lycka vi, men han får ut. Inkast till på 60. Uppspel i på 60 det är inte blev shotare ända var i förra halvlek. Kai var han väl skipa. Här är Jester Dam. Till Jonas Tornes. Peter tacklar. Bjartne Pedersen. Andreas. Det är så Peter Pedersen ut i vänster. Jonas.
Sislovic kommer längt efter benbollen. Peter över tacklar gott K i varje spel Sörmund och Karlsruhe så för sparkar bollen där inkast till B6 Oj, det har gått varje spel. Så är det första val 3 minuter från KI. Som alltså är det 8-2-0. Och på 60 då man slösar bollen måste det är alltid som så att Reisen Gerda. Andreas Eriksen Ferrans Vatter. Det är Peter Petersen här. Väntar vi bollen. Här är Sislovic ut i vänster och för bollen nu. Lukas Sislovic mot Sörmund och Karlsruhe. Och tar vi hotna spars till B6. Roald Jakobsen tar hotnadsmarschen. Det kommer ju. Det är attare stonk. Och han har hunden och Christian Johansson Bjergar. När vi är på 60 Minkai och Monner. Nekv den största mållägen där har haft det som det stund. Han enaste vill jag säga verkligen målmållägen. Och här så för vi resten när vi. Vel Bjerga och KM over genom Christian Johansson. Så det var längt inkast här från på 60. Jalkrim ska låta den första för han ska vinna till Brassein. Utfra efter Roald Jakobsen. Jonas Tornes till Peter Pedersen. Lytter han in i 16 metern. Det ska alla vara ett rum. Här är Jekvan Kjellnolse. Benjamin Heinsen kan så. Plattare stånk. Kajarne ska alla borster. Och så skjuter Roald Jakobsen men så lätt upp om. Knäströ ut till Benjamin Heinesen. Till Höckna. Sex var det gott plats nu. Peter. Och inkast. Jonas Hornes, vi är någon inlägg. Jonas van Rasmussen ska lära ut prater. Andreas på 60 det neck för bollen men utan att komma till så det var målmål lugga väl här kommer in i 16 metern och Sonny Olsen skallar den fram komma till kanske vi fler inlägg nu än vi såg i förra halvlek det var inte det att du satt nu det var inte det att i förra är Sislovic. Fullkomliga avprovokerar filer från Lukas Sislovic. Inte med över ner nå, men det som bollen någon har fört ut till ett inkast till KO. Och så kom det här Joe så goda stunder vid tog. Jag spalt i 20 minuter. Ja, sätten hålla inte KO vid 20 mot 1 men där tidigast det här var fullt hemmar allt av dessna. Och så är målet så kan ska shut över David Langkort. Hej gott plats kunde teach några meter över bollen shoulder men till shut out. Så Peter Pedersen vill Hilton och Sörmund och Karlsruhe men nej det domaren säger att han nu Hilton lägger neck på Sörmund och free spark till KI. Inte för målvärden Christian Johansson att tagga. Och lite bollen igen mot B60 Brottstein och lyckas vi vänta vi att han förvojar till Potletskär men B60 var på han och en super tackling här. Så Johannes Bjärstalöj
Spattar en fram urtest och målet honom. Det var fantastiskt. Vi får hålla ett fick bollen och Eknar i halva och får Scholver Arne får fram vid 2 mån för 60 spelare och sätter bollen i nätet. Christian Johansson tar frisparket längt in på 60-hållarna. Och Isak Simonsen leder han färra för ett inkast. Och domaren ger Isak Simonsen guldkort och att det är för draw. Och Jalke Melter renner på färdas bollen och gör det nej, han får ut och där blir målspark till P36. P36 har skont. 6-2 mot i Farner. Ja, det är någon K och 8 2-0 där spelar vi touch emot i 11. Jonas Tornes. Till Bjartman Petersen, till Andreas Eriksen. Jonas kommer ner vid. Roald Jakobsen. Finne Sislovic. Nu är gott väldigt spel från Jonas von Rasmussen. Neuer Sislovic ut från det brottsignen. Ja, vi kan så kan K i färra och i kontra. Och där färrar vi Nekvo Fatcher fram. Johannes Bjärstalöj här och bollen ner. Och för så David Landgaard ut i högro. Kunde få lägga på skjorter. Kevin Leiston till gott. Och så, nej, så är lycka vi. Och Johannes Atter skjuter. Vi hade Andreas Eriksen. Lycka vi K i ökhet till 3-0. Den nämnde jag till förhållande. Da K i färg och all upp. Så är det banda mycket. Och det är fullkomliga motsatt på 60, där är det tandläser i synen av Alabon. Och Kai kan röjna efter här, Pott Kletsker. Nej, så var det fruspark till på 60-30. Sislovic till Gestam, ut till Jonas Tornes. Som sagt, vanda mycket, da Kai och i Narskas brottsteinen så på 60 då mest som kvarja för. Go Albringer. Peter Pedersen. Jonas Tornes. Och här ser vi nog sparskar ut till Hotlandspark. Hotman till på 60-30. Roald Jakobsen för att ta det. Vi har vandrat mycket sust. På 60 det är ett hotna. Måste ju om det vill att resa för. Att det lyfter den till attare stångt. Det är just mest kvar för Andreas och honom. Kajan får han. Aldi Johannes som sparkar den borster. Det tycker Jonas tar nästa båten till Sislovic. Till Roald Jakobsen. Att det Sislovic. Och gott väldigt spel på Fletsker kommer alla vinna till Rikai Brottstein där ja. Inkast till Kai. Simon de Karlsson sparkar han i beinen och Sislovic och han får resten Nekvar Brester från hemma och skor någon Simon där. Resten spaltar går näst. Det var alla Kai här nu. Och så vandrar vi kör. Jan Spjärsalöj kan lassa affärer där Geran. Vi är på Tläskar in i brottsteinen. Så halde här så vanten ner på 60 du kan färra hem in. Och där. Sislovic för fram vid 3 mot spelaren.
4-5. Ekman Kjellnolse, vi till Roald Jakobsen, kan kanske skjuta. Det gör han, skjuter och på Christian Johansson. På Christian Johansson som höll bollen väl. Sparskar nian och på 60-talet. Andreas Eriksen för Fädranon. Gesterdam. Peter Petersen. För Nick Michel Nolse och TT. För Luca Bein ja så ändrar den in Chaka i Malvärden. Så den Kai lägger ligger skatter av Atlant till David Langkort och han helt eisne om Bein för en löta syane så ut som han finns krampa. Och han har helt kom upp på benen efter det domaren säger att om man skattar som han är vart någon och det har vi kan ju köra rätt till här spelar ju vi touchar mannen i mot i 11 så kanske vi vänta till första utskiftningen kött om han inte får hatta på plats ja kanske Jamie Risen Unge Mauer inkast Kai. De spalt i 31 minutter. Heimalige er 8-2-0. Vi malen fra Sunne Olsen og Johannes Bjørsalo i 4 halvleik. Inkast fra Sørmund til Kalsø. Lengt ned mot Potletskær som skal han avgjøre. Batten fyrir til. Malspars til på 60. Kajarner trusta nian vi touchmannen. Lät inte på 60 det täcka det stotta Malsparche och så gör på 60 en utskiftning Peter Petersen förut och så kommer Alex Mellemgården som ja, det blir hans första dester och i hässon Kappinger Arnon har skatter lunch och en spelare som i halt det vill sagt nu i på 60 är till år är mer en naturlig spelare ut i vänster så gör vi en gång vänstra benen. Tryggvaskam. Malsparsten igen av Kai Holna. Här Jonas Lind Rasmussen kommer igen och hoppar himmal högt och skallar han retur. Inkast till på 62. Alex Mellemgård av vatten här till Jonas Tornes. Alex Mellemgård till Jakob Kjellnolse och så för han hiver in till Andreas Eriksen. Det kommer inte så mycket som till några inlägg på 60. Det är öjligt handlöst här till det som där har varit i alla spelen. Det är att resa för. Och det skiltas självande i eisen till att Kai-varian är för myndaliga välskipa och tar arbeta knallhårt för kvarjon enaste bolt. Och så vi har hänt också här, Sislovic. Till Gestam, skjuter. Räcker av en Kajera, Alex Mellemgård färran. Eier at Hotna Spars kan leda han färra, og det gjør han eisne. Hotna Spars til på 36. 25 eller 26 minutter etter av vanlige leiktunnen nå. Alex Mellemgård for å takke det. Og kommer vel i 4. Og vel skalla bort til Jonas Lind Rasmussen. Alex Mellemgård färran ena fra 3. Kan komme i nutchen innleik. Det kommer eisne vel! Og utrolig viktig at det får høtt i han her, Kajarner. Det stod 2 frøyer på 60 var det bant 18 for han. Jeg vet ikke om det var Sørmund eller hva det var skal jeg borste. Innkastet tidligere, Benjamin Heinesen til Roald Jakobsen, atter til Benjamin. Atter til Roald. Og så fører Allen Kott, men han får ikke frispark. Og innkast til Kai.
Och så sitter 16 gång där. Rönne finna Benjamin ut i högra sida och Al kämpa och Isaac Simonsen tacklar bollen där ut till inkast. Det kommer Höckni Estrøy. Lite in i Aisha Brottstein väl ja. Alex Mellem går för Fatron där. Ut till vänster till Jonas Hannes, åter till Alex. Till Sislovic. Och Kajarne vinner ner där Sörmonder till Potletskär. Men så är det på 60. Roald Jakobsen. Och i rum här är Fröjer Sislovic och till vänster. Einmal Dinon. Skjuter på och Jonas Flint Rasmussen. Ständer som ett fjall där nere i Kajarne. Vi spelar en framurtust till Kajarne Lishibar och Kai. Börjar i kappensna Ittla spelade inte väl i början men jag var nu i flera dester very mitten där allra bästa och Kylie Nanchi var så toy och så åter en spelare som jag alltid finns krampa Chakao och inte så löje. Jag tycker vi att det är ärligt nog. Det är inte det vi att här vill jag dra alla till tar av runde och otroligt vi är någon läkare färg av vattnet. Och där kommer det att göra i ötlån för och i 3 minuter att säga plus det som vi har lagt att säga. Sislovic till Jonas Tornes. Så kommer han vid en inlägge. Och Jonas Fintra, nej, Mellomgård skallar han göra men till Jalkr Meltor. Som sagt fullkomliga tandlöst det här till det som B6 kommer vi till. Det var Atlantisten. Här var bulten med skapa unga malmölägare. Höckni Estrøy. För en åter. Det är som kort, men hade alltid inte några frispark, det var det aldrig inte. Kajarne missan. Roaldur till Höckna, och så där om man broderas i köttnen får han sitt syna, och åter är Jalkr Meltor där. Så ja, mest med spalt med en vänster backer, en stor barsta av dysten, och vi gör väl. Sislovic. Vi är någon inlägge. Och kan så Kajarne får spurster. Höckni Estrøy vi att komma in och stå vi kan skjuta. Så alltid det Isak och för Rodda Borster inkast till B36. Och att det är en utskiftning kanske för där Kajarne som skiftar Johannes Bjärstalo ut. Han skjuter ett fantastiskt mål i förra halvlek för KOI och han får läckra bröster från Atlanheim och Asgården. Unga spelare och fotlom loma för KOI spalt fram urväl så senaste stundar för KOI och tacka för sig. Helst då att han för jag ser det som det har runnit för sig och det. Och en kommer nummer 16 Nils Paul Danielsen. Kanske är inte bara defensiv typ men en väldigt arbetshäster som kommer in där Nils Paul. Alex Mellomgård Balton till Jonas Hornes och räcker i beinen en Kajar han för det och tar vi hotna till B36. Jag vet inte hörst om mål skulle komma en flera mål kom i 17 halvlek så det visste var 1-0 till NSO i mot Uppström och 2-2 i Göt och i mitten Wojcik och KOI. Så ska domarna vara åri av Jonas Flint Rasmussen och Jekvan Kjell alltså. Och till så till. Så ska Hotna sparkast. Stått till Sislovic, att till Roald Jakobsen så kommer det 4 att latta stonk. Där är flyger uppe och Wojcik för hot ja, verda Hotna där verda nytt Hotna spark till B36. Alex Mellomgård att ta det vi som vänstra benet där vill helst skruva in mot målen. Så kommer det till attare stång som snägg under Hotna spark på 60 och jag alltid att Christian Johansson boxar han där nytt Hotna hinner med in. Stått till Roald Jakobsen åter till Sislovic. Så kommer inlägget. Jonas Ferran till Sona Olsen ut och i högra till Jalkr Meltor som kommer ner. Och för jag så Potletskär i färnas där.
Ai, her skulle jeg ha spaltan, så han en pura frøyan på Letsker, men sa ikke redningsen av honom. Nej, han släppt bulten och när så vant jag att jag går efter över en go Elvering så han spatt på fröjan. Aldrig inte på 60 var det klarar på. Man går räddning på Letsker. Men här är så en annan målvakt. Nils Paul Danielsen och mot backlinjen. Gott inlägg. Men Alex Mellengård är fyra. Gestor Dam för han så. Och så kicksar Elveringen på Letsker. Och inkast till Karl. Så är det en utskiftning här och det är på 36 vi för att skifta ut. Benjamin Heinesen ska ut. Och in kommer nummer 15 det är Hannes Agnarsson. Nutten Castle Kai. Sörman de Kalse kan kasta längt. Kastar han in i på 6 brassa igen och pott om man får han vidare men det var hotna till Kai. Hotna till Kai. Och 8 minuter efter av vanlig like då inne. Heimali 8-2-0. Och så där som tar av vars här till och så Handle som på 36 alla spel i över. Så kommer vi känna jag väntar att det är för att spela så vidare och i halvfinalen och när det går så tjockt där kommer då tjockt lastna här. Kai alltså vi touchar och i mot i 11. Det kommer att det kommer väl fyra och till lycka vi att Jonas Lind Rasmussen för hött ju. Och på 60 var det tärt fight av Balten Borster. Kai är ner här. Gott spel. Isak Simonsen för fram vid en. Så kommer inskifta med över Hannes Agnarsson och han. Och kan så färra fätra honom Isak. Han är ute. Otroligt väl kämpa han annars. Sislovic till Hökna Estroy. Lukas. Roald Jakobsen. Jonas Tornes. Första fyr till Alex Mellengård. Och väl spalt till Hannes. Och till lycka vi att han kommer in och kommer stå och är inte ordentligt att tampa den här botten. Christian Johansson färran. Potletsker om man vinner den botten. Det gör han nästan. Och så ska han ha Gerast. Och damer resten i hemma och skåren och så. Isak Simonsen. Till Jalkrumelter. Och till vänster till Nils Paula. Nils Paula lättrar han in. Och inkast till Kai. Vi kommer inkastet fra Sørmonde. Det kommer lengt inn i brottsdagen. Og hva så? Og så må det ikke da, det lykker vi. Andreas fra Sparskamborster. Jonas teker ned her. Littran inn atter. Og jeg sløter så det ut som det Kai som spiller vi etter mot Toucho. Hannes Agnarsson hever Jalkrum i Ritchen Nasser. Og hva så? Inkast til Kai. Och så börjar där och lunch och så blir det ett guldkors till KI för Dral i Alkrum Eltor.
Och det är nog fair nog att jo. Narskas vet nog en minut så gör jag bollen för ut. Så vill det Sörmont då för att ta det. Kastar han längt in och i på 60 brottsagen. Får den äga på sjurer. I alla fall ett för natter. Så Hannes Agnarsson för färdras bollen. Över go tackling. Jalkrum med färran. Nej, Roald färran. Så sen drar fram Roald Jakobsen honom. Finner Högna Estroy. Lukas Sislevic. Inlägger för i badge och Kaja Sislevic för natter. Det är Roald Jakobsen vi ser. Ut i vänster till Jonas Tornes. Och så att det gått väldigt smalare David Langkort till Potletsker. Nils Paladinasen. Så tackar Bjarne Petersen botten där. Tretton minuter efter av Vanja Leiktöjne. 2-0 till KOI. Småspalt. Så Jan Akkarster var färdig av Dysnon vid Tutsjö och emot i 11. Ta var där 8-1-0 där. Ökt och vid Tutsjö månån till 2-0. 13 minuter efter av Vanja Leiktöjne. Det blir ett fram ur Aurikier till från hemmalinjen och är då inte så tjocka på 16 ska vändas ner. Men det blir en till. Jonas Tornes för att stå här ut i vänster sida. Roald Jakobsen till Mellomgård. Det var gott vinstra bein och lägger sig gott inläggen 4 och finner fram här Jan Ekman Kjell alltså men bollen för på. Malspars till Kauri. Så är man att det lyssnar med Göte Wojciech 8-3-2 mot Hapen. Så har vi nu att Wojciech går i lax 8-3-2 i Göte mot Hapen. Tycker jag skam till Bjarne Petersen. Till Jonas Tornes. Åter till Bjarne Petersen. Högna Estroy. Kan där hatta vi till Islat att komma fram i snö kajen där stryast öliga väl. Så om att Högna vill spalta in i brottsliga men så ger han alltid i fruspark mot zonen. Nej, det var inte stönt. Jalkrum Elter över han. Sparskar han långt nian. Hannes Agnarsson till Ekman Kjellnolse till Roald Jakobsen. Röjna där komponeras i jötnen. Kajen är standard tjukt 4 och där vinner i standardbollen. Jakob Andreasen. Här är ju alla tog här. Om bollen är vid näck för mannen. Och för sedan som det så är alla spelare på 60 det är bara och sagt till att det får att spela sig på short ham stone. Alex Mellomgård här. Jonas Tornes till Bjarne Petersen. Roald Jakobsen. Sislevic. Fryspark till på 36 och detta kan bli vanda mycket. Då säger man också om att Roald Jakobsen är Lukas Sislevic är Alex Mellomgård är Flyermans vi kan sända ett väl kvalificerat fryspark alltså det är mot målen för här så är stövne och skultätna så här var det touch mot rätt av vanliga lagt och plus att läsa och så blir det alltså spännande här. Jag vant i att det är Roald Jakobsen inte Alex Mellomgård över Eisen sent flyger fryspark i kassan för P36. Där då kan såcha 6 är inte skapnek men här var där så är möjliga vi är någon frysparken. Roald Jakobsen centrar Alex Mellomgård centrar där Alex Mellomgård skjuter av lätt och bom. Anche vant i affärer. Så det touch om något rätt av Vanja Leiktöjne. Framvis 2-0 till KOI. Och så kicksar Malsparster från Christian Johansson. Och det är för David sådär ett fullkomliga kicksar Malsparster från honom. Men annars är det just
allt ett rätt som en målvakt ska göra. David Langkort. Så KF för ut. Spattar en gåandes. Strust öliga väl. Där lägger Brester från Asgården och vi ut. Wincham och Taurer Justesen. Taurer ser ut att färdas inte in centralt att spela för KOI och så flyttar där Nes Paula ser ut i högre här och i David här till utspalt. Hakne Estroja Baltnon. Vi har Jonas Hornes Vissar skjuter och jag vet inte om räcker snäckna till en kajer men för inte på sjur. Bjarten Petersen här. Till Alex Mellengård och så kicksar Tammison och där inkast till Kai. Så Alex Mellengård. Inkast till Kai. Alex till Gestam, till Jonas Tornes. Lakna Estroy. 3 och först minuter för nu, framvis 2-0 KI. Hannes Aknarsson. Och inte Vanker som kommer in där. Miss Paula. Och till Jonas Tornes, så prövar han shower. Och till lycka vi att skårar. Christian Johansson, hala fingrar, missar bollen och tvärstangerna. Alltså bollen ska han halta och det är väl dörst för KI om han måste handen i målet men har tvärstangerna och så fra. Gå runt från Jonas Tornes och man kan huxa sig på 60 det blir så näck av bollen om går spela till. Jag vet inte för en 3 minuter är färdig skulle söka ett längdskott från dem och så att det ska komma så är det nästan från Jonas Tornes som är ska vi säga just det vanliga spelare för söka komma vet han inte säga ett från Roald Jakobsen inte från Sislevic och kompani. Så kan jag vara frusparskär där får det inte. Jesterdam. Och till Alex Mellengård. Kommer igen någon inlägg med räcker i batch och Sörmonte Kajarne skalla borster. Nu stannar där Atalia och välja så här 2-0 Lastland. Det är bara 6 minuter efter Disnon. Vanlig lagtunne. Hannes börjar komma med inlägg med räcker och en Kajarne. Sen Andreas ensam att här är allt fallt uppe vid brottstegen Chaka och i lötne Alex Mellengård ut vänster till Jonas Tornes lättare så en 4 av Heisen Cha och så lyckas vi att göra självmål så lyckas vi att och göra självmål men han fer fram vid stanchen. Oha. 5 minuter efter av i live-tunnen. Hoppna spark till B36, Roald Jakobsen för att äga det. Lägger han väl en 4 affär och så mål! B36 över Minka och munnen Alex Mellengård som spelar sin första dest och ger sån kappingar och någon överhöver. Över Minka och munnen. 5 minuter efter det vi kör på början. Och så är det helst dramatiskt dessa sista lötena.
Gott hotna spark fra Roald Jakobsen. Enda vi at Alex Mellemgård för hött i år. Och minkar och månen. Klockan visar 45 minuter och 4 sekund. KOI vinner där så inkast där. Nej. Sislovic. Ferm kort. Gult kors till nummer 14 Tauro Jostesen för jag förra stav i bollen. Så på 60 det sätta igång där. Roald Jakobsen. Över högna ut i högro. Färra nu högt ner Ströj. Neck först kommer in och KA i brottsagen. Det är rum till utelinon att kunna plats till ett inlägg kanske. Investerar Neck fram vid brottsagen nu. Här är tjukt fyra. Nu kan vi kombinera sig i chatten. Här kommer Jonas Tornes. Lite rent latta stång. Är några här? Nej, här är Jalker Melter. Sparskar nu fra. Potletsker. Och kan så på 16 får han och natter Alex Mellemgård och så lyckas han KA efter och i brottsagen. Domaren stäcker spel någon. Det är Tauro Jostesen som finner en snott där. Kajarne fyra en assist och utskiftning. Kommer inte än till Atle Danielsen så sen är klar att komma in. Och han ska hinna välja till så inte att Iva står ut och sparkar där bollen. Och man åter spelar för igång där. Andreas Eriksen kommer vi in där. 30 minuter efter av Vanja Lagtoinen. 2-1 till KOI. Alex Mellemgård. Littran in mot KOI brottsagen. Och inte för han i första Atlö så vill han sparka ner mot Potletsker. Han är pura ensam att mot 4. På 60 var hon. Sislovic kommer att lämna natter att få bollen av honom. Och Sislovic för en natter lyckas han ute som en högre backer. Och han är en fullkomlig fria roll i AB6-linjen. Kan färre här som han över ho. Gesterdam. Ut i vänster till Jonas Tornes. Lite in i brottsagen. Kan så få där bort där. Det gör där. Andreas Eriksen, han ständer på Asmansårens station och tycker emot i att i bollen som vill gippa en igen att det på 60-hållarna. Sislovic. Ut i högre till Högna Eströj. Till Hannes Aknarsson. Atter till Roald Jakobsen. Flatten! Skjuter Bjarne Petersen och kväta för akkurat och på räkar i poäng. Bollen skiftar kurs. Kaimal var en fullkomlig pröjstrev inom häsen var innanför stänken här. Så kommer sista utskiftningen och det Potletsker ska ut. Och där var Atle Danielsen som kommer in. Potletsker, han är över. Ja, han är strust och otroligt. Det är helt otroligt. Där är framme och han är över Atle spalt som ute av backen och mittfyrre. Och ja. Strust för Mindalja samma vid någon livfällån. Här är Atra Böla i Chichapa 6-2. Alex Mellemgård. I'm not efter vanlig Lagtunes. Så kommer han i fyra till Atterstånk. In mot bollen och så får där akkurat sparskande av Balterborster. Tror jag får mot Atterstånk. Men han lämnar mitt fyra målet. Mellemgård ena för träet. Kevin Inleche. Kajarne skalla Borster. Kvar för Fädra här som bollen. Det ser ut att det är Hannes Aknarsson. Finner Bjartna hin Miveren Chakaj kommer ner vid. Så sparskar Kajarne Borster. Sen bära tryck vid Askam. Chapi 60 det tänker mot det. Till Andreas Eriksen. Så är vanliga Lagtoin om av affären. För affären om en 20 sekund. Roald Jakobsen ut till vänster till Jonas Tornes. Jonas till Hannes Aknarsson. Atter till Jonas. Långratter. Kan se domar 4 minuter lagt till träd. 4 minuter lagt till träd. Här är Roald Jakobsen. Littran in och i KA i brottsagen. Kvar för Fädra. Här så bollen är Hannes Aknarsson. Lyckas vi affär på sjur. Men det var Hotna spars till B36. Hotna spars till B36. Nu har det skumt. Roald Jakobsen. Renner Roman att täcka till. Här är det Atler ute spelaren i Champ. B36 kommer in i KA i brottsagen. Och Atler KA är inne.
Så för Hannes skott nog några meter ut om Brottsheim. Kommer där från Roald Jakobsen. Ligger tatt in av bollen. Och här är han. I hade det Jonas Flint som skallar han borster Sislevic. Det var högt Nestroy här inne åter till Sislevic. Jag så lite ram mot åter stång är det där. Får han nu fra och då kan gärna skallar han borster. Sislevic här han. Och här kommer Hannes Aktarsson, Roald Jakobsen. Roald rör att finna plats. Det är skott eller inlägg. Jag finner högt Nestroy. Och kan skjuta att köra han och räcker AIK i bein. Här räcker AIK i bein. På 60 då varvade bollen. Fryspark till på 36. Och bara över Sörmund Karls i Jervin Artans komp Roald Jakobsen. Och så sända där kvitt och show han det allt som där här var ner och ändan K i Brottsheim. Jonas Flint Rasmussen ropar av sitt folk och kommer långt ut. Inte söka för länge. In och jäktan Brottsheim. Så kommer därifrån Roald Jakobsen fryspark. Hur kommer han? Han kommer tatten av malen. Sonny Olsen för hötte jag. Här är Jalker Melter och han sparskar han ut. Inkastet på 60. Kondiskar Neckmar ett 5 minuter efter nu. Alex Mellengård kastar. Sislevic till Alex Mellengård. Nej, Höckna. Roald Jakobsen. Så kör han lite där. Eller vad säger in i Brottsheim så Kai. Vad så? Kai är vinnan. Han var värst och otroligt väl ler till. Sillan brann igen på 60 hållet. Där satt alla man satt i värja. Nutche uteläggare plus målvärden Christian Johansson. 60 röjderna från träet. Och så björkar han. Så björkar Christian Johansson. Och attröda Jonas Tornes som röjner. Och spåren ner i match. Vi har det sista vi för att sucha. Här till är inte nekvetter. Kanske en minuter. Kan Kai få fätra som bollen ner. Till lycka vi. Där kör han! Och så är han Rängstadör. Så är han Rängstadör. Nils Paul Danielsen. Sista möjlighet i jobb i 60 nu. Roald Jakobsen Anon. Nu står det som att få andra bollen fram. Om där skulle få lägga på sjur. Det är fröjan Alex Mellengård. Han får ut. Och att det kan bli rättliga utkörande. Her flere Kai-spillere nästan inte orskar standa på en. Jonas Flint Rasmussen helter till och helter av läraren bäger framman och attan. Det var ströst och otroliga väl. Nu reisa atler Kai sig upp. Stola sig och lägger till det sista här. Høyreberger. Så länge batter. Han tar Sörmundur inkast till på 36. Domaren hickar efter orden och det är bäst bara att det är sekund efter nu. Så lättar där så Brukslein domaren. Oj, hur spats och i halvfinalen. Och i Lökmastepen och tar vi man ner isne. Här har spalt i 45 minuter. Vi touchar mannen i mål till 11. Jag tror jag säger att det är ett av bästa average från K och i flera år. En otrolig insats från oss ner. Kylin. Låt oss göra 8-0. Ta och i 4 minuter var partner. Så blev vi där man utvisad. Akkurat det var färre. Men kan jag inte ta Johannes Bjärstalöv en solo average ökte till 2-0 och där var det så för mentala väl resten av förhållandet och i sättna hållandet. Men till på 60 minka är det touch mot var efter vi mål från Alex Mellengård men här vi är K och kommer vi göra. Och vi får tacka för Jakob ner. Leivor Fredriksen sagt från Desnon och han kamera är stå Oliver Walles. Tack för Jakob.